Hej, jag heter Lara och jag går i årskurs 1 på samhällsprogrammet. Och jag undrar om ni tror att man kommer kunna enas inom EU om att fördela asylsökanden jämnare över länderna? Ja, alltså bara massa bra frågor idag. jag tror att det är väldigt svårt att ha någon slags bestämma någon slags fördelning. Och jag tror inte heller att man ska sträva efter det. För att varje land kan bäst göra bedömningen. Hur många kan vi ta emot? Hur många kan vi assimilera? Hur många kan vi få att fungera i vårt land? Alla har väldigt olika förutsättningar. Ekonomiskt, kulturellt, socialt och så vidare. Så jag tror att det är väldigt viktigt att man får bestämma det själv helt enkelt. Och det här förslaget som det ligger nu skulle ju också öka invandringen till Sverige. Trots att vi är det land som har tagit emot flest asylsökande i stort sett i flera årtionden om man jämför i förhållande till befolkningen. Och det skulle öka för att det här har en stark inslag av anhöriginvandring. Att om du kommer till gränsen, yttre gränsen, EUs yttre gräns och du vill söka asyl och du kanske har en släkting någonstans i ett land redan, då är det dit du ska. Och Sverige har, eftersom vi har haft en så stor invandring, så är det många som har anknytning. Så det här skulle öka ytterligare. Och det är inte alls bra för Sverige. Vi behöver helt enkelt pausa invandringen nu tills vi har fått ordning med på de problem som, ja, eftersom vi inte har klarat av det helt enkelt. Men det här är en stor, det är en väldigt stor och svår fråga. För att även om vi inte just nu står inför samma migrantströmmar som vi gjorde 2015, så har trycket börjat öka igen. Och man ser nu hur man tar sig till exempel till de spanska öarna, även till Spanien. Det har ökat, liksom, trycket på medelhavsländerna har ökat jättemycket nu igen. Och det här måste vi få stopp på. För man ska komma ihåg att majoriteten som faktiskt tar sig till Europa eller EU har inte asylskäl. Så att det är väldigt stora ekonomiska migrantströmmar. Och det är väldigt kostsamt att få hit så många. De kanske ska resa genom 10 länder för att hamna i ett land. Och så vara fast 2 år i en asylprocess. Det är kostsamt både med deras tid och liv och med ekonomiska resurser på värdlandet. Så att vi tror på ett starkt yttre gränsskydd. Och att man kontrollerar redan vid gränsen vem som snabbt har asylskäl eller kan ha asylskäl. Och vem som inte har det. För annars kommer det här trycket bara öka. Och det är tyvärr inte hållbart. Även de bättre att hjälpa på plats så många som vi kan helt enkelt.